Du kommer vara skitförbannad när du spelar. Det är för man dör hela tiden. Du förlorar massa pengar och grejer. Jävlar vilket stort siffror jag har. Eller vem var det som ville ha en salé? Ja. Vill du ha en salé? Är det du här, Wiggler? Jag är här. Ja, men Niklas vill ha en salé då. Jag hittar en hand. Oj. Alltså mitt sikte är så stort så jag kan inte riktigt titta. Så det konstigt ut själva för mitt gevär. Vad är det för reflex? Nej, det är ju holographic. Holographic är det. Hur är det med varenda sikte där, så? Kontroll, högermusklick eller allt högermusklick eller sånt. Skott utanför. Åt detta hållet. Crossroads Trailer Park. Snaggas båt också. Hon gick till andra utgången. Ja. De är alltid på ut på. Jag flankar runt andra sidan byggnaden, så går jag runt. Eller vadå? Var de inte väldigt nära? Nej. Ska man på andra sidan muren här? Nej, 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 vänta, Tubbe, wiggla, wiggla, wiggla. Ja. Wiggla, vem är det som springer mot grinden? Det är jag bägge två. Jag ser det nu, jag ser att det är två. De är där på andra sidan nu. Alltså. Men det kan komma någon bakgrund. Jag kollar bakgrund, så ser jag hit honom. Varför har jag så jävligt dålig FPS? Det är sjukt alltså. Jag kommer in här bakom mig. Jag är på 59. 49? Öppen till mig där. Vad helvete. Ska inte kolla den kraten där? Pratar de om det? Nej. Vart är du vägen, Pontus? Jag lutar mot crate här ute. Sprang ni in eller? Mm. Ja. Jag kommer. Jag hör skott här ute på vägen. Så. Jag stänger dörren. Till Saleva. Det är oss. Vad vill du ha oss? Jag tror att jag har knivar igen. Vad är det? Har du pengar? Du, Niklas. Har du pengar här i kassan? Är det du här, Niklas? Ja. John. Saleva. Vi lämnar två kassor till dig, Niklas.
Vad ska jag med pengar till? Jag har typ en halv miljon rubel. Ja. Jag, fick alla Pauls pengar. Ja, okej. Okay. Får jag ta en recept då? Ja. Jesus Christ, vad FPS:en dök då. Gick ni ut eller? Nej, jag är i kassan. Hon är lutad här. Hon är lutad här. Oj, var med skutten? Jag vet inte vad Niklas säger. Jag är bort till ambulansen. Okej. Kommer bakom mig. Håll höger i den, Niklas. Japp. Faktiskt. Du inte springa hårt av oss. Flyttar solen sig i Tobbe under dagen. Spelt som. Var det någon av er? Ja, jag sprang in i stekologi. Ska vi till gas eller vad ska vi? Det är 70. Ska jag skriva? Jag får en bästa FPS. 50 är för en tid. Tre packets in, det är så mycket. Mm. 60 är bra. Ja, den ligger, peak, ligger runt 60 nu. Det är folk i dorms alltså. Ja. Ska vi satsa på andra eller? Vi tar trevåningshuset. Direkt. Mm. Ja. Vi får inte vara för giriga, vi kör bara en. Var är ni? Vi har gått vidare längs, mellan muren och dorms. Okay. Då kör vi marked room direkt då. Ja, upp på tredje vägen. Nej, det går inte att komma in. Vi måste gå in på andra och sen. Jag är säker. Ja. Om vi ska gå på den här sidan. Ja, det är sant. Öppna dörrar. Här är en massa webbplates. Jag kollar om de är lyckade. Okej, död PM säger jag och öppen dörr på sidan här. Här är lite tre. De rummen här är här ingenting. Jag ser vad jag har för nyckel. Jag är död! Var? Tredje våningen? Tredje våningen, köket tror jag. Han granat. Fuck, jag ser ingenting. Är du lever, Thomas? Ja, jag lever. Är du inne i det weapon crate, Thomas? Ja. Jag kollar ner längs korridoren. Jag är i det stora allrummet där. Ja. Och är utförande till mig. Jag är precis innanför weapon crate-rummet till höger om man kommer in från dörren. Okej, okay, så det är väl rövarna fast den väger ner. Jag kikar ner mot korridoren. Ja, precis. Med trapphuset. Exakt.
använder jag bara veppar, så jag kan inte... Veppar är nice. Veppar är skitbra. Ja. Det är bara det att det laggar ju så jävla mycket, så man får inte iväg skotten. Jag har FPS på 36 nu, liksom. Jag har 33. Hur kan jag ha så låg FPS? Jag fattar inte. Nej, jag har ingen i korridoren i alla fall. Jag vet inte. Nej, jag står här. Jag går fram. Såg du mig? Jag är precis hela dagen. Vi väntar här, för de går väl ner någon gång, eller? Det behöver de inte göra. Ja, antagligen kampar de i trapphuset, så får vi kika ut så är det bara dead. Jag har en granat där, jävlar. Kasta den fram i trapphuset. Jag vet inte hur man gör, bara trycka på G. Ja. Då flyttar man. Kanske någon flankar runt trappan på sidan där samtidigt. Vad så de vet att vi lever? Tror när de kommer bakom oss? Dörren. Kan man komma ner? Nej, man kan inte. Alltså. Utan upp med dörren. Katastrof efter oss. Så uppifrån, gjorde du inte det? Vi skulle kunna gå ut och vänta på den där ute. Jag vet inte riktigt var trapphuset är. Det är framme till höger. Ja, det vet jag, men är det där vid stolen eller? Shit, vad game up, det är rött. Ja, mitt össe. Är den där framme vid stolen, Tobbe? Typ. Är det före eller efter? Jag kan inte svara på det. Men jag vet, om någon rör sig där nere så kommer jag unleash hell. Ja. Det är den här jävla holografiken, att det lyser upp hela jävla... Alltså man ser inte så mycket bakom det. Mm. Ja, vägar vi smyga oss fram. Oh, hör du? Ja, det är utanför. Ja. Jag smyger fram så jag står bakom till höger. Ser du längre framför dig nu? Mm, jag gick till din position. Jag vet inte exakt var trapphuset är. Trapphuset är här framme. Ring tillbaka. Oj, jag sitter nära. Blir det blurrigt? Ja, det är så. Jag kikar snabbt in. Jag har ingen där. Ska vi dra då? Eller ska vi gå upp och ta den igen? Det hade ju varit jävligt nice att hämnas ut. Var är köket till vänster och till höger? Mark Room är till vänster i alla fall, men jag vet inte var han är. Men du sa köket, Niklas. Ja, det är till vänster. Jag tror i köket, sen heter du han Mark Room. Men jag springer förbi här snabbt. Där är buskar som har rattles utanför oss. Här är definitivt någon här med er. Nej, 80 packets in, så det... Jag springer rakt förbi här, ser vad de skjuter, okej? Okay? Ja. Yes. Det var någon med silencer som dödade mig. Vad
Han ligger lik här, till höger. Det är väl Niklas, tänker jag. De har ju gått ut där också. Den dörren till trappan var öppen. Så utgången, alltså. Vem är det? Okej. Okay. Ja. Jag kollar bakåt. Jag kollar de här dörrarna. Vem är det? Vad är det? Du hörde väl glaset, va? Ja, ja. Jag stänger den här dörren. Ja. Jag kan låsa upp den här dörren. Du vill gå skitsakta så vi inte hör oss. Jag går skit. Det kan vara så att de är i andra huset. Och liksom skjuter in genom fönstret. Jag skulle vilja snimma hans... Hans dörrtag saknades. Hade du tape? M-tape, Niklas, det är en inventory. Det är jag som öppnar dörren här. Helvete. Ja, det är definitivt skavs runt omkring oss. Och jag ser en skav där nere. Och han skjuter på mig. Fick du en? Nej, inte jag ska skjuta. Jag ser inte honom längre. Han skjuter sönder rutan här. Oh ja, han skjuter dig. Dör nu. Fan. Skit i det, Thomas. Du kommer att dö. Heala dig istället. Jag får låta mina vapen så konstigt. Kan vara så att skärvarna är på väg upp nu. Så går de in i huset också? Ja, det kan jag. Jag har en död människa till här. Det är Jobba Berg för fan. Vi hittar dig Jobba. Nice. Det är bara fan, busen kan ju teoretiskt sett vara kvar. Kanske en mark room. Ja, den är låst. Marked room är låst. Det är någon som har nyckel. Det är bra. Jag har nyckel till det. Nej, det har jag inte. Nej, det var ingen. Jag har ingen. Plundrar du Niklas nu? Ja. Jag hade inte mycket vettigt på mig. Nej, det var mycket skit. Men det är... Jag ska ha din duffel, man ska ha en stor duffel. Lägga en duffel i en duffel. Och där står någon här ju! Ha? Vad är här? Han stod här och gömde sig inne i ett rum. Där då? Ja. Jag ser inte vad du är, Tobbe. Jag gick in i ett rum. Det var okej. Okay. Han Excel Leon eller någonting. Kommer inte ihåg om man hette det. M4A1, yeah. Fort Armor och en till M4A1. Åh, för helvete. Var är du? Två Fort Armor. Gubben, var är du? Vad är det som är här inne? Ge mig en M4, för helvete. Har han en bra ryggsäck eller vad? Den tror jag. Han har Fort Armor, Fast MT, M4. Shit. Hur gick det här till? Kan jag ta hjälmen eller? Ja, jag tar, du kan ta resten.
Mike, alltså. Och han har Alpha Tactical Rift. Hade han ammo till M4? M995 har han. Alltså, ja, skitsamma, jag klarar mig. Och 51 skott. Ja, vad gör du? Vad är det för ammo till den då? Jag tänkte dra mig tillbaka. Ja, det är M995 och de 556. Jag har inga mag till. Jag har någon mag. Eller jag har inga mag, men jag har skott. Det är skott. Vi har små. Ja, det gör vi då. Det gör vi kanske inte. Japp. Aj. Men han har ju tactical rig. Ja, jag vet. Han har en massa skott och mag. Han har ingen mag där, tycker jag. Det är ju en pain mag. IFAC, water. Ska du ha magget annars så tar jag det. Men det passar inte till någonting ju. Till M4 passar det. Nej. Jo. Är du säker? Nej, jag ska ta. Jag kan inte ta det nu, vad fan är det för? Ja, jag tog den. Ska du ha det då? Vi ska prova det. Ta lite hangar åt oss då. Jag vet inte om det här gör alla de här. Det gör jag då. Nu ska vi bara överleva också då. Ja, precis. Det är det som är roligt. Jag ska bara se om jag kan slänga lite. Det är fågelskott. Det är jag som behöver skjuta mig. Jag brukar titta ut genom fönstret. Morfin har han också. Det är du som tog sönder rutan? Nej. Du, det här skåpet han har på den här... M4, men vi kan ta på hacklar kan jag. Jag är ute i korridoren nu. Vänster eller höger? Till vänster när du kommer ut från ditt rum. Ja. Ska vi ta oss till exit här? Ja, vi måste hitta exit. Det är ju crossroads och det är ju de helvetes. Smugglers boat är ju... Shit! Jag blev beskjuten. Jag fick han. Han stod trappan. Helvete. Hur kommer vi härifrån levande? Vi kan gå ut här. På den här. Ja. Då är det trappan fire escape. Vi får gå ut genom fönstret så tar jag in. Jag öppnar dörren, är du beredd? Inte. Yes. Okej, jag rusar, är du beredd? Ja. Vänta, jag ska bara skrolla upp min hastighet. Ja, jag är med. Jag är bra på den där. Jag springer med fort av mig. Det är ganska fort. Sidesmaggers. 50 packets in. Oh, jag ser en kille här fram, vänta. Jag behöver ta en skäl här. Jag ser man är uppe på krönet. Jag skjuter honom så lockar du hit alla skräps. Ja, det är klart. Så va? Ja. Ja. Ska vi gå över här bara? Springa? Då har du smugglats bort i öppet. Ja. Det måste vara positivt.
Nu har jag sett åtta gånger skål på min hjälp. Har du det? Shit, jag blöder. Och du skulle klara dig, va? Ja. Fuck, det var för spring. Jag är en fan killer, men det är rent misstag. Var är du någonstans? Jag är... Ja, där jag ser den. Nej, tiden. 24 minuter. Please. Jag går över nu. Ska vi byta bort den? Vad är det här? Jag vägar inte springa, då spiker jag ut så. Okay. Jag har fresh wound. Men... Ja. Hjälper du med saliva och sånt eller? Du har tätt. Ja, jag har tätt, men så fort man reparerar med saliva och sånt får man fresh wound. Mm. Det var typ en minut eller något sånt. Då ska man helst inte springa under den tiden. Men det var ju jävligt märkligt att han bara stod helt stilla där i det rummet. Ja, kanske är det allt kul. Jag kan bara vänta tiden. Ja. Ska vi säga här, har du fler kills eller du? Jag har bara en till kill. Jag tänker inte offra min M4. Nej. Dör jag nu kommer jag bli jättelätt. Nej, det kommer inte. Vi säger såhär, dör jag inte kommer jag bli jättelätt. Rope hello before you. Precis, så ligger där en sån exit camp och han. Var en död kille. Ja. Bakom oss på vägen, på andra sidan vägen. Extraction point, nej. Nu, fuck. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yes, tack gud. Jag gick för långt.